Du ska skriva 3 upphöjt till 2 gånger 3 upphöjt till 6 först i faktorform och sedan som en potens. Så då får vi ta och skriva. Vi skriver 3 i kvadrat multiplicerat med, och nu tar jag faktiskt och ändra färg här, 3 upphöjt till 6. Sådär. Och så sen börja med den första då i faktorform. Det är 3 multiplicerat med 3. Sen har vi det här multiplikationstecknet. Jag skriver det med svart sådär. Och sedan då 3 upphöjt till 6, det är då 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3. Så det här är alltså gånger 3 gånger 3. Vi får inte missa någon här. Så. Men allt det där är alltså 3 upphöjt till 6. Och det här då var 3 upphöjt till 2. Och allt det här då kan jag skriva då som en potens med basen 3. Och hur många gånger har multiplicerat 3 med sig själv? Jo, 8 gånger. 3 upphöjt till 8.